Det här uppdraget att göra badrum, det blev liksom egentligen när man såg de fantastiska produkterna, när man såg själva location, alltså miljön när man skulle bygga i, då fick jag en sån här idé, längtan av, som jag tror att många har haft, att man har liksom hittat den här råa lokalen där man bara liksom bygger allting liksom i den här ruffa miljön. Jag tänkte liksom sovrum, öppet med badrummet, någon snygg brud som kanske skulle kunna bo så här på Manhattan, varför inte. Så det var liksom utgångspunkten, att bygga och skapa en miljö i den här råa industrilokalen och att Gustavsbergs produkter fick liksom bli smycket i den här miljön. När jag såg estetik första gången så var det verkligen så man kände. Framförallt att jag gillade det matta uttrycket. Jag gillar också de kvinnliga formerna. Det tar, liksom, det tar inte stopp någonstans, det bara fortsätter. Den här toalettstolen som liksom bara är en härlig, vacker form. Jag blev väldigt förtjust i det, och framförallt blev jag väldigt förtjust i det som är matt. Det vita matta. Största utmaningen var väl egentligen att man hade fria händer. Det är ju det bästa jag vet, men samtidigt är det alltid lite läskigt, för man vill ju att det ska bli så bra som möjligt. Men det är liksom att skapa någonting egentligen för att förhöja Gustavsbergs produkter. Det var väl den största utmaningen. Det som dök upp på vägen som var väl en överraskning var att jag hade väl fått en uppfattning om att det fanns ett fristående handfat, och jag fick en idé om man skulle kunna bygga något helt annorlunda. Därför jag försöker tänka på badrum som en del av resten av vårt hem, att det inte bara är liksom det där lilla badrummet man går in i med en toalettstol och ett handfat, utan också att det sätter sin prägel på vårt hem. Så att det var väl hindret på vägen, att det där handfatet som jag trodde var fristående inte fanns. Men då får man bara tänka om, och så gör man liksom någonting annat av det. Min yrkesroll i det här fallet är att göra, att skapa miljö. Och där det började egentligen så här: här har vi produkten, här har vi liksom location, här har du fria händer. Och då börjar jag ju ofta se någonting, någon som bor i den här miljön, vem skulle det kunna vara, hur är den personen. Sen bygger jag allting kring det när jag väljer liksom färgsättningen, vad blir vackert till den här lokalen vi har, vad blir vackert till handfatet och toalettstolen. Och sen skapar man det, och sen är man liksom med hela vägen till liksom sista bilden är tagen och kunden är nöjd. Om man ska ta tag i ett badrum, så tycker jag det som man faktiskt ska våga tänka på, det är att det här är ett rum som är lika viktigt som alla andra rum i vårt hem. Det vi oftast tänker på när det gäller badrum, det är så här säkerhet. Det ska vara liksom rätt fogat och rätt material under för liksom vatten och sådär. Men vi måste också tänka miljö, att man vågar blanda in andra saker, andra material, kanske andra möbler än de som är specifika för badrum. Skapa miljö även i badrummet. Jag tror att estetik kommer att tilltala de flesta. Därför det finns det blanka vita, det blanka svarta, det matta vita, de mjuka härliga formerna. Och liksom, jag skulle vilja säga att det är liksom en oändlig form, för den tar liksom inte riktigt slut någonstans. Det finns inga skarpa kanter. Jag tror att det här är en badrumsserie som kommer att tilltala de flesta. Mina badrumstips är egentligen det som jag redan har pratat om, att våga göra även personliga val i ditt badrum, skapa miljö. Estetik tycker jag faktiskt ger, förutom den vackra formen, ett underhållsfri. Alltså den är väldigt lätt att hålla ren, och det har ju att göra med den mjuka formen framförallt på toalettstolen. Det tycker jag är ett bra tips utifrån designen på den. Att blanda in olika material, det går att behandla de flesta materialen så det också tål vatten. Belysningen, superviktig i badrummet. Vi behöver bra belysning för att städa, för att vi ska vara snygga i ljuset. Men också kanske den dämpade fina belysningen när man ska ta sig liksom ett varmt bad. Så belysningen är också superviktig i badrummet.